Hej hörni, Simon Berger, skådespelare. Jag tänkte att jag skulle visa er en av de scenerna i Exit som var absolut roligast att spela in för min del. Det var väldigt mycket kul med den inspelningen. Men den här scenen var ändå lite speciell. Det var lite akrobatik, lite slapstick, lite koreografi, lite överraska regissören och teamet som inte visste riktigt vad jag skulle göra. Innan jag visar det, och det här är nämligen scenen när Adam kommer hem, försöker ta sig hem och in genom dörren från här killfesten, grabbfesten där de har rökt på alldeles för mycket av världens mest potenta weed. Och här är det viktigt för mig att påpeka att jag personligen, Simon J. Berger, jag är aggressivt fientlig till allt vad knark heter och har att göra med. Tycker otroligt illa om att vara i närheten av människor som är påtända. Jag vill verkligen uppmana alla som bryr sig om vad jag tycker om att låta bli det. Men hur som helst, att i fiction gestalta saker som är obehagliga i verkligheten, det är en del av mitt arbete. Och eftersom vi vet att det är fiction så kan man också ägna sig åt det roliga i själva gestaltningsarbetet. Som handlar om att gå utanför sig själv. Förutom den fysiska utmaningen i spelet, det akrobatiska, så är det helt enkelt roligt att låtsas. Och det är delar av varför den här scenen var så kul att göra. Och nu ska jag säga det här som jag kommer att visa, det är råfoto. Det här är alltså en råtagning. Det är inte vad som fanns med i tv-serien, där har man klippt i det. Så det här är en råtagning. Den är lite långsam i början, för jag tar med det från klappan och allt som ni kommer att se. Så det är alldeles stilla i ett gott antal sekunder innan det kommer igång. Men jag tänker ändå att det kan vara kul på ett sätt att för somliga av er att få se hur det kan se ut. Och så väljer jag det här och inte det klippta från tv-serien. Därför att jag tycker att några av slapstick-momenten är ännu roligare i just den här kameravinkeln. Så ska jag säga lite efteråt om hur jag jobbade med det här. Take one, common mark. Mark it.
Inte i helt god form, Adam Weile, på väg hem från den här festen. När jag skulle göra den här så stod det ju väldigt ungefärligt i manus. Och när vi skulle filma medan teamet höll på att förbereda sig så trampade jag där fram och tillbaka. Jag ska gå till halvbild så jag kan gestikulera mer. Sånt händer. Jo, teamet hade ställt upp längs den här grusgången och häcken. Jag trampade av och an där lite grann, gick fram och tillbaka, tittade, tänkte, la liksom en sorts koreografi i huvudet. Men jag tänkte att det fanns också, jag repeterade inte det här innan det var tagning. För att en del saker är helt enkelt roligare att göra när det är dags. Och pröva det för första gången och se hur det funkar. Så att så gjorde jag med den här scenen. Jag gick där liksom koncentrerat, visualiserade hela koreografin, inklusive fallet där inne i busken och sådär. Och sen så bara visade jag regissören mitt förslag, helt enkelt. Det finns en särskild sorts kvalitet i att jobba så, när man kan. Ja, kan man överraska varandra på det bra sättet på inspelning så är det nästan alltid en vinst. Om man inte gör det svårare och sämre för någon annan i teamet. Skulle jag säga om det? Jo, det fanns en sak som inte var möjlig. I min mentala visualisering av det här så hade jag idén om att jag glider fram på, liksom drar mig fram på ansiktet där nere. Men det gick ju uppenbart inte i grusgången. Jag tror att det här som ni såg var tagning 2, tagning 1. Jag tror vi gjorde 2 eller 3 stycken. Efter ett tag så fick vi sätta på någonting här. För jag fick lite skrubbsår av gruset. Men i övrigt så gick det helt fint. Rent fysiskt. Och det är viktigt. Så jag ska ta ett par snabba frågor också. Jag går till närbild. Vi ser om min skärm vaknar. Veronica Andersen frågar, är det någon karaktär som är mer lik dig själv än de andra som du har spelat? Ja, jag försöker i allmänhet och jag betraktar mina rollfigurer som skulpturer. Så att jag försöker att göra dem mer eller mindre olika mig själv varje gång. Jag försöker göra ett väldigt medvetet formarbete. Vad har de för kroppsspråk, för fysisk dialekt på fackspråk? Och andra delar av gestalten. Ibland så lägger de väldigt nära mig själv och en gång jag gjorde det uttalat som en utmaning för mig själv, det var med Call Girl som vi filmade 2011, kom ut 2012. För då hade jag i princip alla arbeten jag hade gjort innan dess hade jag gjort ganska tydliga markörer i kroppsspråket och sådär som skiljer rollfigurerna från mig. Men Call Girl så tänkte jag att jag skulle lägga det så nära mig själv som möjligt, prata som jag, gå som jag. Så mycket som möjligt, med tanke på att scenen och situationen är ändå helt annorlunda än de som jag råkar ut för i mitt liv. En intressant sidoeffekt var att jag själv hade mycket svårare att avgöra ifall arbetet höll, vad som var bra eller inte. Jag var tvungen att helt överlåta det till andra. I vanliga fall så har jag ett ganska bra öga för det själv. Jag kan veta efter en tagning för det mesta vad som brast, om någonting brast eller om det var bra. Men med den här filmen med Call Girl så var det nästan omöjligt. Jag tror att det var för att jag inte hade det här tydliga gestaltningsarbetet, tydliga fysiska gestaltningsarbetet att titta på. Magnus Andersson, frågar, hur hanterar du att lämna ett stort sällskap när sista inspelningen eller akten är avklarad? Ja, det här var ganska plågsamt de första arbetena jag gjorde. För att de första gångerna man gör sådana här, särskilt sådana här stora, intensiva arbeten som ut i kamp eller så. Så det är så otroligt stor upplevelse. Och då kunde det vara en väldigt stor separationsångest nästan. Eller i alla fall. Det var en stor känslomässig sak att avsluta det. Och säga hej då till den här gruppen som man har. Med tiden så blir det ju ofrånkomligen så att man vänjer sig vid saker. Även sådana här avsked. Så att nu, det blir 2006 till 2020, 14 år senare, så får man en sorts känslomässig vana vid att hantera det här. Så att det blir ju mer en självklarhet att för varje arbete man påbörjar så blir det också ett arbete man avslutar. Och
och mer, även de bästa och roligaste och härligaste perioderna har för mig i alla fall mer och mer känts positivt att avsluta. Inte för att jag är skönt att bli av med det, men för att det är skönt att gå i mål med någonting som man har arbetat hårt för. Björn Hallenberg frågar, vad torka tårar ditt stora genombrott? Ja, alltså, många upplevde det så för att många upptäckte mig då. Men jag upplevde personligen inifrån mitt perspektiv, så upplevde jag att Upp till kamp var lite samma grej som torka aldrig tårar. Det var liksom en plötslig splash. Och så var det uppmärksamhet och erkännande och uppskattning och sådär. Och sen när torka aldrig tårar kom några år senare, så upplevde jag att det var samma sak egentligen som jag hade varit med om tidigare. Bara det att det var lite mer. Och sen då nu när Exit har kommit, så som väl är den liksom största grejen sen torka som jag har gjort, så har det varit återigen lite samma upplevelse. Det har varit mer av samma. Men jag förstår frågan, och för varje person som upptäcker mig i en grej så kan det ju framstå som att det var det stora genombrottet, för att varje människa är ju sin egen värld. Så. Kortare video idag. Jag ska avrunda. Tack så mycket. Var det intressant eller kul, tryck på gilla, tummen upp. Vill ni se mer så tryck på prenumerera kanalen. Det finns en liten knapp här bredvid. Och så ses vi nästa gång. Hej.